vid den här tiden av året vill man gärna prata slutspelsform, avslutning av säsongen, men vi har ju en ganska stor rosa elefant i rummet. Tankar? Ja, det är mycket tankar tycker jag. Det är svår tid. Men jag vet inte vad vi kan göra. Vi kan ju bara invänta besked och tydlighet. Liksom. För just nu finns det ju inte så mycket att ta på. Så att, ja. Men det är klart att det är knepigt. Men det är ju knepigt överallt i samhället. Så att, ja. Just nu får vi bara vakta. Hur skulle det vara att spela match i en tom hall? Ja, speciellt. Såklart. Svårt att spekulera i, tycker jag. Men det är klart att det blir funky. Men skulle det vara 500 här så får vi ju tacksamma för det. För det är ju faktiskt fler än vad vissa lag har i den här ligan ändå. Så att, ja, vi får se det helt enkelt. Men kommer livet lite också i fokus? Hur viktig innebandyn är i ett sånt här läge? Ja, inte alls. Såklart. Hälsan går först. Och om vi ändå tittar på innebandyn, blir det match? Vilka förväntningar har du? Jag vet inte. Ja, det är svårt att prata om tycker jag, men blir det match så klart vi kommer vara professionella och göra bra ifrån oss, självklart. Men just nu så vet man ju ingenting, så att man får väl avvakta. Men vi behöver ju en bra avslutning på året, så enkelt är det, eller säsongen, såklart. Och tycker du vi ska spela slutspel nästa vecka? Svårt faktiskt. Det känns som att, ja... Det går ju att spekulera i hur mycket som helst. Tänk om någon blir sjuk i vårt lag eller annat lag. Jag menar, ska vi då, eller det laget, lämna VO helt plötsligt för hela slutspelet? Det blir ju inte heller bra. Svårt att ha en åsikt just nu när man inte vet så mycket. Men... Så vi får ta det en dag i taget? Så får det bli.